Och jag ska hälsa välkommen till Åsa Båt från Vänsterpartiet. Tack så mycket. Trevligt att vara här igen. Ja, det är inte så länge sedan. Nej, det är bara ett par veckor sedan. Ja. Vad har hänt sedan dess? Vad som har hänt? Ja, vi har haft, när det gäller politiken, har vi haft en kommunfullmäktige. Vi hade upp ett beslut, hade vi hoppats på, när det gäller P-tillstånd till hemtjänstpersonalen. Vi har drivit den frågan genom en motion som vi la 2018 i februari. Sen kom det upp i kommunfullmäktige i februari i år. Och då la man beslutet att man skulle utreda om det går att införa P-tillstånd i Haninge. Och man fick fram till juni och utreda frågan. I juni hade man inte hunnit klart. Då fick man på sig till november och fortsätta utredningen. Och nu hade vi hoppats på att vi kunde ta ett beslut på kommunfullmäktige den 9 december. Men, och vi gick tillsammans med Moderaterna om ett eget förslag om vikten att då införa parkeringstillstånd. Men styret la ett minoritetsåterbeslut för att man ansåg att frågan när det gäller privat mark inte var tillräckligt utredd. Så nu är det på återremittering på en minoritetsbeslut och vi vet inte när frågan kommer upp igen. Och vi är jättebesvikna för det. Alltså, tog det ett år från lilla motionen tills den kom upp i fullmäktige? Jajamensan. Ska det behöva ta så lång tid? Ja, man säger att inom ett år ska motionerna komma upp. Så vi tyckte ändå att vi fick in det i rätt tid. Och jag tänker bara, då har det snart gått 2 år och det finns fortfarande inget beslut på det. Nej, och det är så ledsamt. Det här skulle vara vår stora julklapp till hemtjänstpersonalen. Som det är nu så får de lägga ut parkeringsavgifterna och får dem retroaktivt av kommunen. Det var ju många som tyckte likadant. Både Moderaterna, Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet var överens om. Absolut. Vi hade majoritet. Men det är så att styret kan få ett minoritetsåterremittering om de har mer än en tredjedels röster. Ja, just det. Ja. Så det är jättebesviket för oss. Och nu hoppas vi att man inte drar ut för långt på det här. För när det gäller kommunal mark och Haninge bostäder så kan man få ett nytt parkeringstillstånd genom avgift. När det gäller privat mark och bostadsrättsföreningar så kan man antingen göra det genom parkeringsappar till utredningen är klar eller som hemtjänst i Vändelsö har gjort. Då har man kontaktat bostadsrättsföreningarna där man har haft brukare och fått gratis parkeringstillstånd. Så nästan hela Vändelsö är täcktillstånd. Det beror på hur man vill krångla till saker. Precis. Så det är väl vår stora fråga nu. Ja. Och sen har vi ju även frågan när det gäller hemtjänst och Arbetsmiljöverket. Och det är även hemtjänst, det är personalen på Johanneslund och det är nattpatrullen där man har fått anmärkningar att det inte sköts. Och när det gäller hemtjänstpersonalen på Johanneslund så handlar det om 12 timmars pass. Som är till 11 timmar tyckte jag de sa. Ja, det är 11 timmar för dag men det är 12 timmar på natt. Jaha, för du, okay. På natten får du inte ta rast och gå och äta. Nej, okay. Och det här fick man, det här skulle vara klart redan i september när det gäller Johanneslund och de här långa passerna. Och det var inte klart om man fick förlängning. Så nu ska man, säger man att man ska redogöra för oss på äldrenämnden imorgon vilka åtgärder man har kommit fram till. Och så får vi hoppas att de räcker för Arbetsmiljöverket. Annars så har vi ett vite på 50 000 att räkna med. Ja, vi har ju gott om pengar, jag har hört. Att... Vilken kassör har du pratat med, Christer? För vi har hört tvärtom. Jag har hört på kommunledningen, det är inget problem att droppa pengar hit och dit. Nej,
Man säger att vi har gott om pengar. Samtidigt så har man så inom äldreomsorgen så ville förvaltningen ha en summa och man la sig drygt 21 miljoner under den summan och påstår fortfarande att man har tillfört äldreomsorgens pengar, vilket jag inte kan förstå det räknesättet. Nej, jag sliter det för att man har ju jobbat med de här bostäderna i Jordbro som har kostat pengar och man kan bli, jag förstår, så kan man få betala väldigt mycket skadestånd där också. Och då känns det som att då finns det ju pengar tydligt. Ja, modulbostäderna i Jordbro skulle ju vara intressant att veta hur de för upphandlingarna har gått till egentligen. För det är ju en skandal att det inte står några hus i Jordbro och att vi kanske åker på ett skadestånd. Mm. Jaha, är något annat eller är det lugnt och annars inför julen nu? Det är lugnt inför julen, men vi är ju bekymrade att de stänger ner fritidsgårdarna i ytterområdena. Vi har rätt mycket oro bland ungdomar och barn. Det är mycket rån på barn och ungdomar när det gäller märkeskläder och annat. Polisen har gått ut och uppmanat att man ska inte vara på Västerhaninge station om man är barn eller ungdom på kvällen. Och vi ser det som ett problem att ytterområdenas fritidsgårdar försvinner och att de ska sitta och åka in till kärnorna Västerhaninge, Jordbrohandeln och Brandbergen för att ha en fritidsgård. Vi vill att hela kommunen ska leva och att de barnen har rätt att få vara i sina närområden. Men det är väl hemskt också att man ska behöva säga att akta er för att vara på stationen. Ja, det är en helt horribel situation att man går ut och jag var i Västerhaninge för ett par veckor sedan en kväll och då var det en polisbil med blåljus som cirkulerade runt stationen i en och en halv timme, bara körde fram och tillbaks för att markera så att det inte skulle utsättas för rån. Och det är ju unga barn. Den jag hört senast, den personen var 10 år som var trådnad. Han lyckas behålla sin väska i alla fall, men det var 3 äldre barn som gick på honom. Och det här är inte en bra utveckling. Men det verkar vara likadant i Brandbergen och sådär också. Man hör ju på fullmäktige en del. Jag har hört både Alexandra Anstrell och Mikael Fridebäck prata om det. Ja. Men det är ingen från kommunledningen som kommenterar det. Det är helt tyst, känns det som. Ja, det känns väldigt tyst. Och när vi går upp och kritiserar det här med nedläggningarna av fritidsgårdarna så är svaret från kommunledningen. Och det har man även gått ut i mitt i Haninge med att man ska satsa bättre resurser och bygga upp bättre fritidsgårdar i Brandbergen, Handen, Jordbro och Västerhaninge. Så där ska det satsas. Det ska även komma en så småningom i Vega. Men vi är en stor kommun och alla är med och pröjsar skatt på det här och har rätt att få ta del av skattekronorna och servicen. Ja. När det gäller Brandbergen så har vi ju jobbat för att det ska bli ett allaktivitetshus i Brandbergen. Och det är tanken att man ska kunna använda skolans lokaler på kvällarna. Den här idén har vi fått från Malmö. Där har man genomfört ett allaktivitetshus i ett område som var mycket stök och oro i. Och det här huset innebär att det är alla generationer som går på olika kurser och sammankomster där. Så det är från små barn och upp till äldre pensionärer som har aktiviteter. Och det har visat sig att det är en väldigt bra blandning när generationerna är i samma hus. Ja. Och sen Brandbergen överhuvudtaget så vill vi ju också rent säkerhetssynpunkt. Vi tittar på tryggheten. Man har inte belysning. Belysningen är trasig. Man gör ingenting åt det, varken från kommunen eller bostadsbolagen. Och det är ju viktigt att vi skapar en trygg miljö runt i områdena. Sen som kan det ju vara intressant också när det gäller tryggheten att nu har vi tagit fram ett trygghetsprogram i Vänsterpartiet mot brott och våld.
Och där vi har delat in det i tre faser. Vi ser på det förebyggande. Det gäller ju att i det här vi får större och större klassamhälle och vi måste ha en mer jämlik liv för alla. Alla ska ha samma chans att leva. Det går inte bara att satsa på de som har gott ställt och ta bort värnskatten med mera. Man måste få mer jämlika samhällen och det här är viktigt för barnen också. För de har verkligen ojämlika villkor. Och i vårt handlingsprogram så trycker vi väldigt mycket på det förebyggande. Men vi trycker också på det akuta stadiet. Att vi, det är klart när man begår brott så ska man lagföras. Det är viktigt att polisen får utrymme och kunna genom vara flera och genom att göra närpoliser som känner områdena kunna lagföra de som är myndiga och att kunna hänvisa omyndiga personer till socialtjänst. Så vi fångar upp kriminaliteten i ett tidigt stadie. Sen tycker vi ju också att det är viktigt med eftervård. Hårdare straff är inte alltid framgången utan det måste finnas en eftervård, det måste finnas avhopparprogram, vi måste ha en bra utslussning från fängelser och ungdomsvårdsskolor med mera. Vi måste kunna ta hand om kriminaliteten och det här hoppas vi på att det ska få genomslagskraft. Ja. Men just det här, man måste väl ta hand om både den kriminalitet som finns och jobba kanske mycket, mycket mer på att förebygga. Absolut. Så att någon gång i framtiden man slipper så mycket kriminalitet som det är idag. Absolut. Och jag tror ju att det utbyggda klassamhället skapar kriminalitet. Det skapar så stora klyftor. Det skapar segregation. Vi måste ha ett förebyggande arbete. Och det är ju våra barn vi måste ta hand om. Vi måste slussa in barn och ungdomar på rätt väg. Och samhället måste ju vara öppet och mottagande mot alla. Och gör vi hela tiden nedskärningar och likadant med det fria skolvalet. Blir det en stökig skola, ja då kan man då välja att ta bort sina barn. Och då blir det en skola där det mycket barn och ungdomar som har problematik. Mm. Och jag tror ju på en statlig skola. Jag tror att vi måste ta upp skolfrågorna. Man ska inte heller kunna bli mångmiljonär på att ha privata skolor där man väljer ut vilka man vill ha. Det finns många skolor idag som väljer bort barn med diagnoser och så. Och det tycker jag är ett främmande samhälle där det inte finns solidaritet mellan människor. Nej, det är lite roligt. För mig som själv har gått på internatskola därför att jag var blind. Och den stängdes bara för drygt 30 år sedan. Men det var ingen snack om att det var hemskt att låta barn åka iväg 150 mil till Stockholm. Utan det bara var så att de barnen skulle gå på internatskolor. Och varför jag tänker på det är för att jag hörde på en riksdagsdebatt igår när man tjafsar om att det var så hemskt att man skulle plocka bort de allra värsta bråkstakarna i skolan. Det tycker inte delen. Det tycker jag att de ska få terrorisera sina kompisar och misshandla dem och mobba dem. Och de ska vara kvar. Jag tycker att man ska flytta på dem som mobbar och inte mobboffren. Absolut. Jag måste ju som barn kunna få vara trygg på min skola. Och då klagar folk på att de skulle bli tvungna att gå på speciella skolor. Förr var det absolut tvunget bara för att du hade ett handikapp. Så var du tvungen att gå på någon skola. Va? Och det var ingen som tyckte att det var något konstigt. Men det skulle bara vara så. Ja. Och de som hade olika handikapp har inte mobbat någon. Utan det bara behövde större behov. Va? Då tycker jag att de som är mobbare och som misshandlar andra barn i skolan. Man kan gott låta dem gå på speciella träningsskolor eller vad de vill. Det tycker jag är helt okej. Va? Ja, om jag ser de som är mobbare så
ofta tillhör de ju gäng och man måste ju slå isär gängarna. Ja. Det är ju väldigt viktigt att slå isär gängarna. Och placera dem kanske på olika skolor. Sprida på dem. För är man ensam så är man ofta inte så kaxig. Och jag måste ju kunna få gå till skolan och ha det tryggt och inte bli utsatt för mobb. Sen idag har vi väl kommit längre när det gäller handikappfrågan. För idag får man väl, även om man har olika handikapp, gå i en vanlig skola. De ska ju vara så integrerade. Jo, det är bara ett problem att det fanns en fördel med specialskolorna. Och det var att det fanns rejäla resurser att lära sig grundfärdigheter. Till exempel punktskrift och orientering och sånt där. Och det finns inte. Man satsar inte de pengarna som verkligen skulle behövas ute där barn kommer. Och därför är de mer hjälplösa. När vi gick ut och blev integrerade, då fick man klara sig på egen hand. Man var tvungen att kunna så mycket så att man kunde gå i vanlig skola när man gick i 8:an och 9:an och så vidare och på gymnasiet. De som kommer ut idag, de är hjälplösa, så de måste ha en vuxen elevassistent som daltar runt med dem hela dagarna. Och därför blir de ofta utstötta ur gruppen. Och det är samhällets fel för att man inte ställer upp med de resurser som verkligen behövs. Det är vad jag skulle väl kunna tänka mig. Kan man inte ha en kombination av både och? Vi har så mycket kunnande om vilka resurser som skulle kunna hjälpa en med handikapp. Det finns det. Det handlar bara om pengar. Man kan inte ha hög välfärd och låg skatt och stora kostnader med. Folk får kalla mig för rasist om de vill, men man kan inte ta emot massa invandrare som också behöver mycket hjälp. Och samtidigt sänka skatten och tro att man ska kunna behålla hög välfärd. De som säger det, de bara ljuger. Man kan inte effektivisera bort kostnader. Det är skitsnack. Va? Men det är min personliga uppfattning. Alltså. Ja, jag håller med dig till den delen att jag tycker inte att man ska sänka skatter. Däremot så håller jag inte med dig i ditt inlägg om invandrarpolitiken. Nej, men jag klagar inte på invandrarpolitiken. Jag säger att det medför kostnader och det kan man inte blunda för, och då kan man inte sänka skatten. Ska vi ha råd att behålla våra välfärd och samtidigt ta emot nya människor som behöver hjälp, då kan man inte sänka skatten. Det är bara bluffa folk alltså. Säga så här, vi tar emot alla men vi sänker skatten också. Det är bara bluff för de som gör det. De skiter ju hur det går för både invandrarna och de människor som redan finns i Sverige som behöver hjälp. Ja, när det gäller skattesänkningar är vi helt överens. Jag tycker det är fruktansvärt att man tar bort värnskatten. Vi har tagit bort arvsskatten. All skatt som berör de höga inkomsttagarna tar vi bort. Men det är det jag menar. Sänker. Ja, precis. Så där är vi ju helt överens. Ja. För jag tycker att vi ska ha en högre skatt och behålla den välfärd som vi en gång har byggt upp. Och då har vi också råd att ta emot nya människor som behöver hjälp. Och det är det jag menar. Att felet är ju inte att vi tar emot invandrare. Felet är att vi inte har de pengarna längre, eftersom man sänker skatt och så försvinner ju inkomsten som kunde användas till det här. Absolut, absolut. Det håller jag helt med dig. Ja, det är ungefär som nu har man högre pensioner och lägre skatt, men det är pensionärer som har en grundskatt på 17 500. Det finns så många, det skulle ju vara för dem under som man skulle förbättra. Ja. Det är ju ett hån mot dem som har pensioner, väldigt låga pensioner, och det är väldigt många kvinnor, det är väldigt många sjukpensionärer som har väldigt låga pensioner. Och det är ju där den stora summan som ska gå till pensionärer borde gå. Ja. Och skattesystemet, det är ju väldigt orättvist upplagt. De här jobbskatteavdragen har ju urholkat skattesystemet. Och jag tror att Sveriges befolkning har talat en högre skatt och alla får ett bättre samhälle. Men majoriteten? Nej, det är de inte. Vad jag skulle vilja ha en folkomröstning om, det är ju vinster i välfärden. För
ungefär, man räknar med att 80% av Sveriges befolkning anser att det är fel att man tar ut vinster i välfärd som skola, vård och omsorg. Men politikerna i alla partier utom Vänsterpartiet driver för att det ska vara vinster i välfärden. Så där sitter de ju i näringslivets knä. Det är bara vi som driver att mot vinster i välfärden. Mm. Och det är ju oerhörda summor som går ut. Som vi skulle kunna göra mycket för. Och säga att vi inte har råd med vård och omsorg oavsett nivå, det är ju ruskigt. Och det här att man nu på Nya Karolinska varslar, det är första gången i Sveriges historia man varslar läkare. Vad ska vården ta vägen? Och att man röstar tillbaks den här majoriteten i regionen när man visste hur de hade misskött redan byggnationerna Nya Karolinska. Och så får de nu fortsätta att plocka ner det ännu mer. Jag kan inte begripa den tanken. 1,2 miljoner för byta dörr, ja, det säger allt. Det säger allt, precis. Nu är det snart jul, Åsa. Ja. Ska du fira jul med familjen eller? Ja, jag firar jul med min dotters familj, med barnbarn och min svärson. Och så hoppas vi ska komma ett nytt barnbarn om några veckor, att den håller sig inne i magen några veckor till. Så den kommer nästa år och inte i år. Ja, ja, okay. Men jag är en riktig julfirare, jag älskar jul. Ja. Så jag får önska alla en god jul. Detsamma till dig och välkommen tillbaka nästa år då. Tackar.